välkomna till Stora aktiedagarna som aktiespararna arrangerar här i dagarna 3 i Stockholm. Och nu har vi vuxit till oss lite här på scenen jämfört med det förra besöket av Aros bostad. Här har vi nu då Synchro Group tillsammans med vd Ebbe Damm och marknadschef Olof Lindholm. Scenen er, grabbar. Tackar. Tack snälla. Ja, välkomna. Jag tänkte idag ska vi gå igenom vår vision, våra bolag, lite kortfattat, marknaden också, vår tech och vår affärsmodell. Vi börjar med vårt purpose. Empower the collaboration between people, brands through tech. Det är vad vi gör. Vi sammanstrålar människor och brands genom innovativ tech. Och vi har två stycken ben som vi står på. Influencer marketing och gigger och frilansmarknaden. Som vi kan se båda växer väldigt kraftfullt nu. Vi har i stort sett 4 bolag som vi jobbar med och är helägda dotterbolag. Det är Collabs som är en SaaS-plattform som i huvudsaken är en väldigt stark AI som tar hand om alla influencer egentligen världen över och är extremt skalbar. Sen har vi Cube som vi anser är Nordens största influencerbyrå. Som gör egentligen alla kampanjer som inte Collabs verktyg kan göra, utan de kan även skapa en helhetsbild inom influencer marketing och överlag marketing. Sen har vi Gigger som är en frilansplattform, också byggd utifrån SaaS och AI, att ta hand om människor som inte har egna bolag och ändå vill fakturera och ta hand om egentligen hela HR-avdelningar och lönehantering för bolag externt. Sedan har vi Happier som är en rekryteringssajt också byggd på AI som gör att vi optimerar rekryteringarna mellan bolag och arbetstagare och effektiviserar denna process väldigt intensivt. Som ni ser här så jobbar vi också med väldigt många olika bolag. Allt ifrån Disney, Coca-Cola, Storytel etc. Vi är ett väletablerat bolag i det här segmentet och marknaden. Vad vi har gjort här sen jag själv egentligen fick den stora äran att bli ordförande i bolaget i somras och det skapade då en helt ny board egentligen. Och där lades det väldigt nya strategier som gjorde att jag fick kliva ner som vd och utföra de här strategierna. Med det så tillsattes också ett helt nytt team. Och vi satte Olof här bredvid mig som marknadschef. Och vi har skapat helt nya brands, alltså en helt ny strategi hur vi kommunicerar, vad vi gör för någonting. Vi optimerar hela verksamheten. Vi har sparat väldigt mycket. Vi har framförallt så har vi streamlinat hela verksamheten och tagit bort saker som kostar pengar och inte ger lika stor effekt. Och det här ser vi ju redan nu i år att det har en stor effekt. Men vi har även tillsatt en ny emission som vi gjorde för att säkerställa våra finanser i december. Det var genom kanske en period som var väldigt svår att ta in pengar. Så att vi måste känna att vi fick en väldigt stark trovärdighet i det här så att vi lyckades genomföra den här emissionen. Och vi har ju också med det klart av att göra ännu mer effektiviseringar och besparingar. Sen går vi just nu in i en T3-optionsperiod som vi just nu mäter fram till den 14, så att man kommer ha en möjlighet att teckna sig i sina optioner om man har köpt sådana här med 30% rabatt
från VWAP, som betyder då snittet de senaste 10 dagarna. Finansiellt, vad som hände förra året är att vi ökade ytterligare 112% från föregående år. Vi närmar oss nästan 200 miljoner i omsättning. Och vi förändrar hela i december att vi går till en del operativ vinst. Så att vi ser tydligt att den effektiviseringen och det som nu har utförts har redan gett en otrolig reaktion på vad som tidigare har gjorts. Det här är bolag som aldrig egentligen har gått i vinst och som vi vänder nu egentligen på 6 månader till att börja se att man genererar vinst. Som också då fortsätter här nu såklart i Q1 som är väldigt, väldigt starkt idag. Och vi ser, som vi redan har kommunicerat en del, att med den budgeten som vi har lagt följer vi tydligt. Och där ser man tydligt att vi kommer att bli lönsamma bland andra dotterbolagen under Q2. Så att bara några månader bort. Men idag så finns vi på Spotlight. Vi har ungefär 6000 aktieägare. Vi pendlar lite i anställningar, men runt 55-56 personer som finns. Vi har lokaliseringar i Stockholm och i Köpenhamn där vi har våra huvudfokus. Vi har en otrolig skalbarhet i det vi gör. Framför allt med plattformen Collabs som är ett väldigt internationellt skalbart verktyg som vi ser redan nu. Väldigt många internationella stora bolag tycker det är otroligt trevligt att jobba med och ser en jättestor potential. Vi har förfrågningar hela världen över efter det här verktyget idag. Så att, men vi har egentligen minimerat det här till 100 stycken första användare för att vi ska ha full kontroll på att när man släpper ett sånt här nytt verktyg som vi gjorde freemium helt gratis 1 februari så kan det alltid dyka upp buggar och det kan dyka upp komplicerade saker som vi måste hantera och därför har vi minimerat det här till 100 under mars månad. Men det finns många på kö som vill fortsätta med det här. Så att vi känner en otrolig skalbarhetsmöjlighet som kommer resultera i mer affärer till de övriga underliggande bolagen också. Och sen, så att i det här så måste jag väl säga att man kan påvisligen se att vi är väldigt handlingskraftiga på vad vi gör och vad vi har gjort utifrån det som vi jobbar. Så att fram till det så måste jag väl nästan lämna över lite till Olof som får berätta lite om marknaden och vad som händer i övrigt. Ja. Kommer jag tillbaka till sen. Stort tack, Ebbe. Olof, jag är marknadschef och jag tänkte att jag skulle börja gå igenom, Ebbe nämnde ju här vilka delar vi är inom, aktiva inom, och det är influencer marketing och gig-ekonomi. Alla vet att vi är i en lågkonjunktur, att det är en recession. Våra kunder är ju varumärken, alltså brands. Och det vi ser just nu, alltså vad brands tenderar att göra under en lågkonjunktur är väl primärt 2 saker. Man ser över sin mediaspend, man minskar den ofta. När man väl gör någonting så är man väldigt, väldigt, väldigt mån om att det man gör ger en return of investment. Att man får tillbaka de kronorna man spenderar på marknadsföring. Det andra är ju att man ser över sina organisationer. Precis som vi effektiviserar så gör de flesta det just nu. Man friställer ofta personal. I den världen och i den marknaden vi är så ser vi 2 stora trender som spelar oss i händerna på ett väldigt, väldigt bra sätt. Så trots att mediebudgetar i år förväntas gå ner ganska mycket så kommer influencer marketing öka med nästan 50% globalt. Så det är ett av de snabbast växande medieslagen av allt du kan välja på om det är TV eller Google eller vad det nu kan vara. Influencer marketing ökar. Och det man behöver för att kunna skala sin influencer marketing är tech. För det är en väldigt, väldigt, väldigt manuell process. Det andra är ju att när man friställer människor så blir fler och fler människor frilansare. Vilket spelar rakt in på vårt andra ben inom gig-ekonomi.
Och det är väl dels en effekt av klimatet vi är i, men det här började redan växa under pandemin när folk såg över sina 9-5-situationer och ja, alltså man tittar över hur man vill leva sitt liv helt enkelt. Så frilansmarknaden förväntas också växa med nästan 100% på de närmaste 3 åren. Så man bara utgår från det och den typen av kunder vi representerar och jobbar med idag, så är vi inom 2 väldigt, väldigt, väldigt spännande segment trots att klimatet där ute är som det är. Ebbe nämnde det, men det jag tänkte gå vidare på och prata sista 5 minuter om, det är vår storsatsning inom influencer marketing som också kommer generera massor av spännande affärer in i övriga verksamheter. Och när vi tittar på influencer marketing, jag var med och grundade ett av våra bolag, Cube, för nästan 10 år sedan. Vi var ganska tidiga in i den här världen, så har den förändrats enormt mycket. Det har gått från att vara ett medieslag som ingen använder till någonting som nästan alla använder. De 2 största frågorna som har varit de senaste åren, det är det här. Dels bristen på transparens. Influencerbolagen har inte liksom lyckats påvisa sin affär historiskt sett och kunderna vet inte riktigt vad de betalar för. De vet att de behöver hjälp, för det är väldigt manuellt, men de vet inte hur och de vet inte vad de ska betala för. Det andra delen när man tittar på collabs, det är att i den här marknaden så utvärderar egentligen alla just nu alla typer av sinkkost. Var ligger det att kosta pengar? Man utmanar prenumerationer, man utmanar allting som har licens up front när du inte egentligen vet hur mycket det du använder. Det vi svarar på och det vi har gjort när vi har byggt vårt erbjudande nu, det är att ta plattformen Collabs, som jag kommer bryta ner lite strax, och byrån Cube och merchat ihop det här till ett väldigt, väldigt, väldigt spännande globalt erbjudande som få andra bolag har. Så Collabs, väldigt kort, det är en unik AI-baserad plattform som hjälper dig som jobbar med marknadsföringen att hitta precis den personen som passar ditt varumärke att prata om ditt varumärke i sociala medier, oavsett kanal egentligen. Alla vet ju att man använder Google när man ska hitta vad som helst. Och det kan man. Men man kan inte hitta influencers som passar ditt varumärke på Google. Och det är det vi har byggt. Och sen finns det ju massa olika varumärken som jobbar på olika sätt. Antingen kan du göra det in-house, att du har en avdelning inne på ditt marknadsteam som förstår den här processen och vet hur det funkar. Eller så outsourcar du till några som gör det åt dig. En klassisk byrå-setup. Och det är precis det som Cube gör. Och jag kommer in på hur vi faktiskt slår ihop det här till ett världsunikt erbjudande. Men det vi gör just nu är att vi har paketerat ihop det där till något som är helt globalt, som är helt obegränsat i hur vi tar oss ut på marknader och som initialt i den här marknaden inte kostar någonting upfront. Titta lite snabbt. Vissa här kanske har lite koll på influencer marketing och säkerställ många inte har något alls. Men vad det handlar om det är att vårt discovery i vår plattform kan hjälpa dig hitta vad som helst. Oavsett om du säljer cyklar eller kokböcker eller vad det nu skulle kunna vara upp till en bil. Plattformen säkerställer det åt dig. Sen kommer en manuell process som jag har jobbat med en herrans massa år som är utmanande. Där du ska förhandla, upphandla rättigheter, få in allt material som det kommer in i influencer marketing-kampanjer och sen analysera det här. Det är en stor process med en herrans massa mejl som hela den här plattformen löser hela flödet egentligen. Från att du vill hitta någon till att du vill säkerställa att det görs någonting till att du analyserar det. Och i den här plattformen när du går in i den med 0 kostnad upfront, så bygger vi istället för att bygga en SaaS-plattform så bygger vi en infrastruktur. En infrastruktur som alla kunder, alla byråer kan jobba inom. Och när vi får in dem i våran värld så blir vi väldigt, väldigt mycket smartare. För allting bygger på AI och varje kampanj som görs genom plattformen gör oss smartare och våra kunder bättre. Och sen så tar vi en transparent fee på 4,95 på den liksom, budgeten som körs genom plattformen. Så allting är helt transparent och det är väldigt, väldigt litet insteg till att faktiskt börja jobba med oss.
Och hur vi lanserar det här, jag har varit inne på det. Vi gör det globalt. Vi kan öppna upp nya marknader på 2 veckor. Vi är idag på 5 marknader vid lansering. Vi har inga liksom licenskostnader, så hela organisationen kan ta sig an plattformen och tekniken dag 1. Och det kostar ingenting. Och det intressanta här är ju timingen med den marknadsanalys som jag snabbt gick igenom i början, att vad folk behöver idag. Vi vet att det är ett medieslag som ökar otroligt snabbt just nu. Vi vet att folk inte vill ha prenumerationskostnader och vill lösa deras problem. Så egentligen är vi i samma, vi brukar ha referenser med vad Zoom gjorde under pandemin. Alla behövde videomöten, man gav ut en tjänst for free. Och nu lever folk i en Zoom-värld och sen kan man hitta nya intäktskällor i det. Vi har redan vår modell, men det är skalbarheten som jag vill belysa med den referensen. Så det vi har gjort nu vid lanseringsmånaden är att vi har signat upp 100 stycken stora globala varumärken som är med oss från dag 1. Vi cappar dem där för att jobba med de här 100 under en period för att se exakt hur de rör sig och vart vill de ta det här näst. Vi kan öppna upp en marknad om 2 veckor, men vi vill göra det tillsammans med våra kunder. Jag vet att jag är över tid här. Sista slidesen här, men plattformen är det som är det unika i vår grupp. Men det viktiga här för oss från ett gruppperspektiv, det är så här, hur kan vi driva revenue och intäkter och lönsamhet till resten av bolagen? Och hoppningsvis ska den här sliden visualisera det. Kunderna kommer in med en teknik som efterfrågas i en marknad som skriker efter det. När kunderna kommer in så har vi alla möjligheter i världen att få all strategihjälp man behöver ifall man inte klarar hela processen själv via Cube. Om vi får in 100 kunder och vi scannar av så vi har 10 miljoner influencers på Instagram eller TikTok eller vilka kanaler som passar bäst, så innebär det att de, när de väl gör kampanjer med oss i systemet, så är det ungefär 50% som har ett bolag och 50% som inte har ett bolag. Så vi driver kunder från Colabs med skalbarhet globalt till Cube, och på andra sidan är det massa influencers som gör kampanjer åt stora varumärken som behöver hjälp med att fakturera. Och där kommer Gigger in som ett sista steg. Så slutligtvis är väl egentligen det här. Vi hittar synergierna mellan våra bolag, vi skalar globalt och på sikt så kommer vi även förstärka gruppen med uppköp. Tack. En minut över. Ja, det är ingen fara. Men nu är det äntligen fritt fram för moderatorn här och ställa lite frågor också. Så det känns skönt. Tänkte börja så här då. Det blir en fråga till Ebbe först och främst. Ja. Det har ju hänt väldigt, väldigt mycket som du berättar om här på kort tid när ni har vänt utvecklingen i bolag. Och du är ju själv också ganska ny här på jobbet, om jag inte är fel ute. Så jag undrar lite hur du har upplevt den första tiden och det som skett under processens gång. Ja, nej, det har ju varit väldigt givande. Som sagt, det var ju verkligen att vi la strategierna i styrelsen och sen så fick jag kliva ner här nu och utföra det, så att säga. Och det måste jag säga har varit väldigt, väldigt givande och positivt. Och som vi också kan se så har det blivit en stark handlingskraftighet och vi har ökat transparensen och effektiviseringen i bolaget. Och det man ser och tänker på med Synkro, det som jag tänker på först, så är det ju att med den här plattformen ni har, det finns ju otroliga möjligheter att skala upp. Men för att kunna göra det så gäller det att de här tekniska lösningarna är toppklass, toppoptimala. Jag vet inte vem av er som är mest anpassad att svara på den här frågan, så den som känner sig manad får väl ta den. Men jag undrar hur hög teknikhöjden är i det ni gör. Den är väldigt hög, kan jag säga. Vi har alltså vi har scannat marknaden extremt mycket. Jag tror att vi har nästan ett nätverk på över 100 000 utvecklare som vi har pinpointat, mellan 8 och 10 stycken som vi jobbar med, som är ett in-house tech-team som nu har levererat en plattform som är, som många säger, state of art och är världsledande i den här segmentet. Och hur gör man då för att hitta rätt typ av kunder medverkande på era olika plattformar, Olof? Om kunderna är brands så är det ju både en del i marknadsföring såklart. Att vi är på olika platser och pratar om det här. Sen är det mycket digital marknadsföring. Alltså via olika typer av allt från Google till sociala medier. Vi hörs ganska mycket där. Sen är det såklart en aktiv bearbetning. Vi har ju ett säljteam som jobbat länge och hårt och kan det här mer än de flesta andra som är ute och pratar med kunder och lär kunder. Och vi vill ju förflytta kunderna från att bara vara helt beroende av en sak till att komma in i hela vår värld. För
Det är där vi ser liksom mest lönsamhet för gruppen när de kommer in i plattform, kanske blir en byråkund, genererar kunder i slutändan på andra sidan i form av influencers till Gigge. Vi fortsätter att få in mycket frågor i chattarna här som finns och via sms, vilket är oerhört roligt såklart. Och tänkte ta en fråga därifrån. I balansräkningen har ni en stor post på anläggningstillgångar. Vad består den av? Det är huvudsakligen de bolag som har köpts upp i gruppen. Så att säga, vi har ju skapat den här gruppen. Det är fyra bolag i det och de har köpts upp i en marknad. Visserligen som aktien var mycket större och starkare och aktiemarknaden starkare än vad den är idag så att säga. Så att där är, det är det som det består. Sen har vi ju utvecklat in-house, som nämnde lite tech. Vi har lagt mycket tech-resurser och ekonomi i det som vi har skapat ett starkt värde i också. Så att vi har, ja, vi har substantiellt värde i det som vi har fått och det är det kommer ifrån. Det gäller ju när man är digital att man också är bäst på marknadsföring. Så vad gör Synkro unika, Olof? Men helheten. Det finns massa techplattformar, det finns massa byråer, det finns faktureringstjänster där ute. Helheten är att vi har det inom samma grupp och att vi har hittat synergierna däremellan. En affärsmodell som är unik, som är utformad för det här klimatet. Alltså vi har en jättekonkurrensfördel i att vi går ut med en plattform på det här sättet som vi gör. De vi konkurrerar med har dels inte lika bra teknik, men de är också fast i licenskostnader, så de kan inte konkurrera när vi kommer till kunderna med en instegsmodell som egentligen är gratis. Så det är väl det unika, att vi kan hitta pengar i flera led och har en synergi däremellan. Det allmänna makroekonomiska läget som nu finns när folk får väl, de flesta i alla fall, hålla igen lite grann och tänka om sina utgifter och hur man prioriterar. Hur påverkas Synkro av det ändrade läget med stigande räntor och stigande inflation som det varit? Ja, alltså egentligen, vi står väldigt starkt rustade för just den här marknaden som vi har. Vi agerar i två områden, de som alla. Gigemarknaden förväntas växa nästan 100% de kommande 3 år. Influencermarknaden 50% nästa år. Vi har skalat ner våra anställda, så att säga, hela bolaget. Och gjort att vi är väldigt effektiva och får ut väldigt mycket mer utav organisationen vad som innan. Så att vi känner oss väldigt, väldigt starkt rustade på det här. Ni är ju helt klart på en rätt väg vad det verkar. Men om man då tittar på aktiekursens utveckling tagit tillbaka så är den ju ner ganska ordentligt. Ni får ju såklart båda svara på den. Vad har ni att hälsa till oroliga aktieägare? Ja, vad ska jag säga? Jag vet inte hur mycket råd man får säga, men jag tycker att man ska... Det här är ett väldigt intressant bolag. Vi själva självklart anser att det är kraftigt undervärderat och det är mycket därför också vi försöker kommunicera så mycket nu som möjligt så att man får en förståelse vad vi gör så att man ser att den aktiekursvärderingen som vi har är inte kompatibel till vad vi gör och vad vi har för möjligheter framledes. Och avslutningsvis här då, var befinner sig Synkro? Låt säga, ja, vi tar 2028 så ni får lite marginal på er att jobba. Tack. Men vi siktar ju på att bli världsledande i det här segmentet. Och självklart så siktar vi på en betydligt högre värdering och aktiekurs. Vi kommer kontinuerligt också att skapa en större bolagsgrupp av det här långsiktigt. Så att vi är inne långsiktigt. Det är som så att det är väldigt många stora aktieägare som även jobbar med i bolaget och är dedikerat, som jag själv är väldigt, vi jobbar liksom kanske inte ens riktigt för våra löner utan jobbar mer för att aktiekursen ska långsiktigt gå upp. Och det är där vi har vår bonusen, om man säger så. Så att dedikeringen är väldigt stark i det här bolaget. Då säger vi stort tack till dig Ebbe Damm och till dig Olof Lindholm och önskar er på Synkro Group all lycka framåt. Tack så mycket. Tack för att vara här.